Hej, här ska jag visa lite grann hur man gör när man ska skriva på en Wikipedia-version som inte har latinska tecken, som till exempel här ryska. Då klickar man redigera. Kommer in i redigeringsfönstret och man sätter ner muspekaren någonstans där. Och så får man upp en... Där får man upp ett tangentbord då, så kan man välja vilket språk man ska skriva på. Om man ska svenska, engelska och... Här väljer vi då ryska, där jag tror att det stod, eller kyrilliska kanske. Och sen så är det det som gäller på sitt vanliga tangentbord. Och om jag ändrar tillbaka här nu och skulle vilja skriva någonting på svenska så ändrar jag där. Och sen så har vi Å, Ä, Ö. Så enkelt. Med den lilla till höger här så är det bara att ändra fram och tillbaka med vad man vill ha.